Sen har vi chefen för Skansen här kvar. Vad är din story? Varför har du varit i Nordkorea så mycket? Därför att jag är rådgivare till djurparken i Pyongyang. Alltså inte till ledaren som det ofta sägs, utan till djurparken. Men hur började det här? Det var en tillfällighet. 1985 på våren så kom en liten grupp från Nordkorea som passerade Sverige på väg, eller från Kuba, där de hade studerat delfiner. Och ambassaden, som jag aldrig haft med att göra tidigare, de ringde och frågade om de kunde få komma upp med den här lilla delegationen och titta på Skansen-akvariet. Och det fick de ju. Och då visade det sig att dagen innan, tror jag det var, så hade vi fått två vanliga silkesapor av tullen på Arlanda. Som en person hade kommit med, gått på rött och sagt, jag har med mig två små apor, jag köpte i Brasilien, får jag ta in dem? Nej, det får du inte, sa tullen. Ja, vad ska jag göra då? Ja, vi måste ju beslagta dem, sa de. Ja, men ta dem då. Och det var alltså inte ett beslag i formell märkelse, han hade ju deklarerat dem. Mm. Och vi fick dem, som vanligt när det är konstiga djur, så går de till Skansen-akvariet. Och så frågade då de här koreanerna om jag möjligen hade något djur jag kunde skicka med som gåva till ledaren. Just. Och jag tänkte, man kanske kan lösa det här approblemet, lite monkey business med Nordkorea. Så jag ringde tullen och sa, jag har en lösning. En djurpark i Nordkorea vill ta hand om de här, de kan ta med dem ut. Ja. Så blir det ingen byråkrati. Jag utmärks av tullen, de tycker om snabba lösningar för att slippa blanda in naturvårdsverk och jordbruksverk. Men därifrån till att du blev... Och då tog de med dem hem. Allt var frid och fröjd. Och sen så kom ambassaden tillbaka efter en månad och berättade att de var väldigt tacksamma i Nordkorea. Och ledaren hade naturligtvis uttryckt en uppskattning om dessa sällsynta apor. De var inte alls sällsynta, de hållade som laboratorieapor till och med i Sverige på den tiden. Och frågade om jag kunde tänka mig att besöka Nordkorea med lite goda råd. Och då tänkte jag, ja visst, det kan jag väl göra, bara ni betalar. Och på den vägen är det. Jag blev rådgivare och har varit under 30 år, 27-28 gånger. Sen har bara rullat på. Men du, man har sett bilder på att de röker han, Kim Jong-uns apor. Nej, vad handlade det om? De gjorde förut. De hade de har slutat med det. Och de har haft visst inflytande i sånt som jag säger, det här håller man inte på med. Aha. Till och med att bort vilda djur på cirkusar, som jag tror jag har en viss del i. När jag hävdar att ledaren kommer att bli oerhört besviken om ni fortsätter med det här. Ja, mummel. Ja, så försvann björnarna på sig. Men hur är det att jobba där? Det är en diktatur så sagt. Kan du prata fritt om dem nu här? Eller känner du att du måste välja dina ord? Ja, jag är rådgivare åt djurparken, har hjälpt dem väldigt mycket med sömnmedel. Jag har tagit dit veterinärer flera omgångar för att hjälpa till höja deras status. Men det här är fullständigt opolitiskt. Jag uttalar mig inte egentligen politiskt om Nordkorea. Jag håller med allt ni har upplevt. Det håller jag fullständigt med om. Men jag håller det helt opolitiskt. Men du, Jonas, med all det här liksom hemlighetsmakeriet liksom, leder det till missförstånd? Vad har du att berätta? Ja, låt säga så här. Det tog dem 10 år. Från 1905 när jag åkte dit första gången, till att de började lita på mig så mycket så jag kunde röra mig fritt, utan någon som hela tiden skulle vara med. Och det är intressant att gå in på bakgator och så vidare och se hur det ser ut. Och det tog väl mig 10 år att förstå hur de tänkte, för de tänker på ett helt annat sätt än vad vi gör. Att sätta sig ner, som jag har gjort flera gånger, och förklara skillnaden mellan CITES, alltså FN-organet som reglerar handel med fridlysta djur, till djurparksföreningen runt om i världen som de gärna vill tillhöra. Det är två helt olika saker. Mm. Men de tar inte in det. Jag förklarar och de begriper liksom inte skillnader i sådana saker. Mm. Och jag vet en gång, första gången, så frågade jag, de har en liten huggorm som heter Archistrodon blomhoff i Nordkorea. Och den är inte sällsynt på något sätt, men den fanns då inte någon annanstans. Och det frågade jag om jag kunde få några stycken som de hade djurpark. Jag var inga problem. Och så sa jag att jag vill hemskt gärna ha 2 hanar och 2 honor. Inga problem. Och sen så tjatade jag lite grann, kommer jag få med dem där? Inga problem. Och så sista dagen får jag med, ja vi kommer med dem när vi tackar av dig på flygplatsen. Jo då. Och de kom, mycket riktigt. 2 honor och 2 hanar som såg ut så här. Det är nämligen en dryck i Nordkorea där de stoppar huggormar i sprit. Och de har inte tagit för att jag vill ha levande ormar. Jag talar om 2 hanar och 2 honor, för jag ville gärna kunna avla dem i Sverige. Ja, jag fick 4 flaskor. Men du påpekade, här är en hane, sa de. Här är en hona. För vi måste hålla upp det och visa, för det här är jätte absurt. Jag vet inte om ni ser hemma. Det ligger alltså en nordkoreansk huggorm där och sippar efter annan. Det är en högtidsdryck där nere. Ja. Det smakar pyton, ska jag säga. Men det går att dricka. Det är 60% så att ormen ska vara väl. Men jag smaka på det här, för jag måste bara på och se nästa inslag här samtidigt.